Andreas, du är förhandlare på Forena och stöttar både förtroendevalda och medlemmar inför den kommande lönerevisionen som kommer. Det stämmer. Och lön är ju den viktigaste frågan för Forenas medlemmar. Och den lönerevision som nu kommer under 2022 vill vi såklart att man ska kunna vara så väl förberedd inför som möjligt. Vi brukar få in väldigt mycket frågor, det är mycket intresse för just den här frågan även på webben. Och vi vill såklart tipsa om att även gå in och kolla under din lön på Forenas webb. Men vi har några frågor som vi vill prata lite mer om, resonera lite kring. För de är väldigt, det finns vissa frågor som är väldigt återkommande till rådgivning till exempel. Ja. Men för att göra en sak klar, så kanske vi ska börja med att förklara, vad säger lagen om lön? Finns det en lag om lön? Nej, det gör ju inte det. Nej. Det finns ingen lagstiftning som reglerar din rätt till lön eller löneutveckling varje år. Mm. Utan det här är ju någonting som är reglerat i Forenas kollektivavtal. Om man jobbar i försäkringsbranschen och har ett kollektivavtal, så är det här reglerat i vårt kollektivavtal som vi har med arbetsgivarorganisationerna i branschen. Just det. Ett kollektivavtal är ju vanligtvis så att det täcker alla anställda på en arbetsplats. Men när vi pratar kollektivavtal rörande lön och löneavtalet för försäkringsbranschen, då gäller det enbart Forenas medlemmar. Just det. Så att om man ska kunna inkluderas i löneavtalet, så måste man alltså vara anställd och medlem hos Forena. Mm. Så att nej, det finns ingen lag som reglerar rätten till lön. Nej. Men lönerevision då? Vad är egentligen en lönerevision? Ja, men lönerevisionen kan man säga, det är ju liksom själva motorn i lönesystemet på arbetsplatsen. En lönerevision är någonting som arbetsgivaren är ålagd att jobba med varje år. Vanligtvis varje år. Vi har haft vissa undantag med en viss pandemi som vi har, som har gjort lite uppbrott där. Men vanligtvis så jobbar man med det varje år. Och det kommer vi överens om. Vi, Forena i det här fallet, kommer överens om det tillsammans med arbetsgivarorganisationerna, Främja och FAO. Och lönerevisionen som sådan är ju till för medlemmarna och medarbetarna ute på arbetsplatserna. Mm. För att de ska ha möjligheten att prata om sin lön, prata om sin prestation och prata om den kommande lönen som förhoppningsvis blir högre. Just det. En lönerevision kan man se ur tre olika nivåer. Mm. Dels en branschnivå där FAO, Främja och Forena diskuterar förutsättningarna för hur lönerevisionen ska se ut. Som vi sa, det finns ingen lag som reglerar det här, men däremot så reglerar vi tillsammans med arbetsgivarorganisationerna Främja och FAO om hur det ska se ut när det gäller lönerevisionen i försäkringsbranschen. Sen har vi en företagsnivå, om man till exempel jobbar på Skandia eller Länsförsäkringar, Moderna Försäkringar eller Alekta till exempel, eller andra företag i branschen, så diskuterar man det på lokal nivå också. Och då kommer dina förtroendevalda fram med ett löneavtal för hur lönerevisionen regleras hos just hos dig. I det löneavtalet kommer man då överens om hur tidsaspekter och mandatfördelning och när din lönedialog ska hållas till exempel. Och sen så har vi den tredje nivån, det är medlemsnivån. Och kanske den viktigaste nivån, för det är där vi vill ha nöjda medlemmar. Vi vill ha nöjda medlemmar i våran lönerevision eller den revisionen som arbetsgivaren har. Och vi har stora påverkansmöjligheter utifrån ett Forena-perspektiv att påverka arbetsgivaren i just lönerevisionen och förutsättningarna kring lönerevisionen. Mm. Så det är ett... Om man är intresserad av sin lön och sin löneutveckling och kunna påverka den, då är ett medlemskap hos oss en bra investering. Precis. Men är det så att man nu har sitt lönesamtal med sin närmsta chef och känner att man inte blir nöjd? Mm. Hur ska jag hantera det? Vad gör jag om jag inte blir nöjd med lönesamtalet eller liksom den nya summan som min chef anger då som ny lön?
Ja, om man inte blir nöjd, då kan man för det första ajournera sitt lönesamtal och fundera en stund på egen kammare. Hur kan jag lägga fram det här på ett annorlunda sätt så kanske min chef bättre förstår min prestation? Det är inte helt ovanligt att man blir missnöjd i ett lönesamtal. En chef och en verksamhet har ju inte hur mycket pengar att fördela som helst. Vi har ett löneavtal som säger på branschnivå att lönen ska vara differentierad och den ska vara individuell, vilket innebär att alla kommer inte att bli nöjda. Vi har inte en, vad ska man kalla det för, rättvis lönesättning på det sättet, utan det är en relation där mellan chefen och medarbetaren, det är där lönen sätts. Och om man upplever att man inte är nöjd, då kan man gå till Forena och prata med lokala Forena. Få hjälp med lönestatistik och coachning kring det. Man kan inte förvänta sig att lokala Forena i det steget går in och företräder dig när det gäller din lön. Utan det förväntar vi oss att du gör själv. Men är man inte nöjd så finns det alltid saker som man kan göra och som man bör tänka på. Och där är ju oenighet är ju en sån sak till exempel. Ja, och det är det yttersta som man kan ta till som medarbetare. Och med det yttersta så menar jag då inte att du ska göra det bara utifall. Utan om du känner att du inte har fått den prestationsbedömningen som du förväntade dig. Om du tycker att din chef inte har agerat på ett legitimt sätt när det gäller lönesättningen. Du känner dig missförstådd på något sätt. Då kan du förklara dig oenig i din lönedialog. Och det gör du genom att prata med dina förtroendevalda på arbetsplatsen som finns. Och vad som händer vid det tillfället då? Jo, det är att dina lokala förtroendevalda i den så kallade avslutande förhandlingen i lönerevisionen kommer att lyfta upp dig och diskutera varför du har fått den lönen som du har fått. Och det är inte helt ovanligt där att man kommer överens om något annat. Just det. Men det finns ju mycket man kan göra innan lönesamtalet med förberedelse eller sånt. Och där har vi jättemycket bra tips på webben som sagt. Men vi har ju många medlemmar som också arbetar på arbetsplatser där det faktiskt inte finns kollektivavtal. Är det tvunget att det faktiskt ska finnas en lönerevision då om det inte finns kollektivavtal? Nej, det är det inte. Utan det finns ju ingen lagstiftning som jag inledde med att säga som reglerar rätten till varje anställd eller medlem att ha en lönerevision. Utan det regleras i kollektivavtal. Och har man då inte ett kollektivavtal, ja då kan man inte heller förvänta sig att arbetsgivaren är intresserad av att prata lönerevision eller lön med dig varje år. Vad du behöver göra om du jobbar på ett företag utan kollektivavtal är att diskutera med den arbetsgivaren om det här. Inför en anställning kanske diskutera att få in i ditt anställningsavtal till exempel. Men det ska också tilläggas att företag i branschen som saknar kollektivavtal ändå har bra rutiner för hur man så att säga ökar medarbetarnas lön. Och man har också möjlighet att diskutera lön varje år. Men det här är så att säga en ensidig förmån, säger jag då som förhandlare som gärna vill se att det är ett avtal som två parter har kommit överens om där båda parterna kan påverka det här, det vill säga Forena och arbetsgivaren. Arbetsgivaren kan ju utan kollektivavtal ganska snabbt ta bort den förmånen tyvärr ifrån dig och de kan också säga att nej, i år så kör vi ingen lönerevision och så får man förhålla sig till det. Men har man kollektivavtal då? Då blir det lönerevision. Varje år. En av de vanligaste frågorna jag tänker att vi ska avrunda med. Och det är frågan, kan jag bli nollad i min lönerevision? Ja, det kan du. Vi har inga individgarantier i vårt lönesystem och i vårt löneavtal. Allting är relaterat till din prestation. Och till den differentierade lönen som vi gärna vill se. För det har vi som parter nämligen kommit överens om. Det vill säga arbetsgivare och Forena. Att vi ska ha en differentierad lönesättning. Att det är prestationen som ska bedömas. Så nollad kan man säga kan man bli. Men man kan inte bli nollad eller ha låg löneutveckling hur länge som helst. Där har vi nämligen en regel i vårt kollektivavtal som säger att om man har låg löneutveckling eller ingen löneutveckling under en 3-årsperiod, då bör arbetsgivaren börja kolla på åtgärder som för att ge dig möjligheten till en löneutveckling
under kommande revision. Och det finns en speciell bestämmelse kring det här. Den är lite komplicerad, så jag tycker inte att jag går in på den nu. Men det är viktigt att man har koll på det. Att det inte hur länge som helst som arbetsgivaren kan så att säga nolla dig i den revisionen. Ja. Och om du blir nollad så har du ju rätt att också få veta varför. Yes, en jätteviktig input. Det är väldigt viktigt att du får reda på varför du blir nollad. Så att du kan utveckla dig, utveckla din prestation. Ta nya arbetsuppgifter till exempel. Och det här ska ju också följas upp förstås. När du och din chef diskuterar det här, om det nu skulle bli så att du blir nollad, så ska det ju komma ut ett dokument av det här som ser det mer än man kan följa upp under året och se att det liksom går åt rätt riktning när det gäller din löneutveckling. Just det. Så att du inte sitter i nästkommande lönesamtal om ett år och hamnar på samma noll igen. Mm. Ja, det finns jättemycket underlag på webben ni kan kolla in, och våra tips är alltid att också vända er till förtroendevalda, för det är de som har bäst koll på just det, lönerevisionen och vilka förberedelser ni kan göra lokalt med löneverktyg som finns internt på bolagen. Så har ni förtroendevalda, vänd er till dem, kolla in våran webb, och sen så kan ni alltid vända er till oss via rådgivningen ifall ni har specifika frågor. Men med det, tack Andreas. Tack själv.